تك جزر ماشتا يمبرو تراكت تكي بقالي برور يا في اللي انت يعني في ناس مش دوري ما سيدة بلده سندار يعني وش لا فامي Welkom terug op Life Boom Hera. Jij meest leed door mijn broeder Dylan Humor, ja? Zeker. Wel, de borre, bro. Je hebt wel je meest leed. Je hebt het zo van mijn grabbana van Grind Gang. Grind Gang. Je ziet het, man. Je ziet het, man. Heel shiny, man. Ik ben voor een interview. Ik vind het heel interessant. Eén van mijn video. We linken Hans Greje en Heren, bro. Wat wil je voor ons nu, bro? Kortfield, Delphira. Zij komen de Lothar. So, yes. 100%. We linken altijd aan Heren. Delphira is een vrouw moeten. Mijn fucking bro. Oké, één van mijn broeder video. De video is samen met Shaysa.sf. Vet Katia linken. Aanbid mijn code Life Boom Hera. خان رباط أصلاً. دين أبرزك من فين جت خان رباط. عمي مكود لايف مو سبرة فيديو ديناس. أوكي. سيد هم يقربنا. يترد يبى برسنتير. مي يتكير. فوكس ميت فيت. مير باران. باران. آدم. دي 50. سامز. ني غان غان ها؟ يا. يا يا. سترى أنسكتن فيست. يانجينز أندر رلا. فوكون. إنت فوكس هم كومن سلبا إن. فشتوري من. فمولجنا هم نوت أور. Då kommer jag släppa. För det finns så länge mesta, visst? Då är parkerade, bro. Ja, visst? 100%. Det finns mycket tappning. För den musiken först av alla er tre med att fråga. Adam. Ja, han. Vi har hört på lika länge. Så länge. Okej. Hur länge har du hört på, bror? Bro, jag har skrivit sen jag varit 11-12 år. Jag har aldrig relaterat offentligt, förstår du? Okej. Men det är många som säger, tänkte du säga först i början, jag ska på mig mask. Eller vill du köra all in från början, bror? Jag ville inte yani, synas, förstår du? Men sen det blev sån där, yani, det blev lite stress där, jag filmade videon. Sen blev det bara en fuck it, yani. Fuck it, vi kör. Så länge har du kört nu? Ett år, två år? Två år nu, två år. Bro, din låt Tänk om, den är djur alltså. Tänk om, om jag inte bodde bland betongblocks, ej skulle jag leva. Tänk om inga droger och guns fanns, nu bak hur det blev. Tänk om. Tänkte bara, tänk om, yani, om livet, om det var annorlunda. Tänk om, yani. Alltså, det är faktiskt en ganska djup låt ändå, yani. Det är mycket, yani. Det är tankar, yani, om man är från ett sådär ställe, förstår du, om du är från orten, om du är från trakten, yani. Det är saker, yani, det är låt man kan relatera till, förstår du, yani. 100. Sen tänk om, yani, tänk om saker var annorlunda, förstår du? 100, tänk om vi... Om vi inte hade varit här, yani, det hade sett annorlunda ut, förstår du? Exakt, men vi gör bästa av förutsättningar, förstår du? Produkt av miljön, förstår du? 100%, 100%. Baran, vem var din första låt, bror? Min, det var nu för tiden. Nu för tiden? Ja, med Adam. Alltså bror, jag vet, jag skrev till dig för, jag vet inte när jag skrev till dig bror. Men du har sån unik rapstil bror. Ja, tack. Yani, vad tycker du, vad klassar din stil som bror? Min stil bror, det är eget bror, det är bästa stilen bror. Bästa stilen? För det finns bara en, one and only. Hur skulle du känna om en rappare bajtar dig bror? Walla hur? Skulle du vara all Walla, jag skulle ärligt talat, jag skulle känna mig lyckad walla. Så, ey, kolla. Okay. Jag håller på att komma någonstans, folk börjar kopiera mig, men jag har inte hört någon. Jag vet inte, folk säger din flow är unik, men jag fattar inte vad du menar walla. Ska vara ärlig bror, man ser grin. Du annan flow, men jag kör bara, fattar du, jag bara rappar. Är ni fans grabbar, fans igen? Adam, bror, jag vill veta, du har gjort många bangers bror, ja? Okay, vilken är din favoritbang du har gjort bror? Själv, men av de släppta eller osläppta? Ingen feature, ingenting bror. Det är svårt walla. Men just nu, det varierar förstår du, men just nu det som jag tycker av dem jag släppte kanske Adam och Eva kanske, New York kanske, jag vet inte walla, någon av dem. New York, den är fet ja. Fucking men är alltid sådär, kolla om man gör en låt, den senaste låten blir er favorit. Ja, oh, exakt. Det är sådär ja, va? Ja, ja, ja. Men ni är aldrig fast där, till exempel Fläta kommer aldrig vara din favorit för alltid, vad du menar bror? Fläta, bror det kommer Fläta och inte mitt krig, när jag mixade den. Mm. Walla bror, jag kollade på den idag faktiskt, jag tänkte bara ej. Walla, tur att jag hörde två låtar igen, fattar du? Walla! Walla bror, därför jag tänkte den första bror, den blev yani, jag kollar och tänker, ej det här är den tråkig. Ja okej, den börjar bli tråkig. Okay. Sen i mitten man tänker, ej vad är det här? Vad ska så du switcha upp den helt bara? Folk bara, bravo, de blev förvånade. Hur mycket streams ligger den på? Det är den värsta grejen, walla. Hur mycket den ligger på? Ja. Jag tror ett och två typ, ett och tre, något sånt där. Katti. Miljoner, ja. Walla, Katti. Jag tänkte bara fråga, yani, ni är från del från Märsta, eller hur? Ja. Har ni alltid bott här i Märsta, alla, eller? Ja. Jag flydde, bror, jag bodde i London när jag var liten också. Okej, okay. UK thing, va? Okej, okay. Vart i London, vet du vart det är? Det var Enfield. Enfield, norra, norra, ja. Okej. Nära Tottenham. Varför blev det Märsta då, bror? Märsta, bror, jag bodde där innan. Oh. Sen efter när jag var 6, sen jag kom tillbaka när jag var 9. Mm. Sen bror, sen bott här sen dess. Jag tänker på Hjulstad bror, det betyder mycket för mig, förstår ja, du? Ja. Det värsta orten, så där. Men vad betyder Märsta för dig, Adam bror? Bror, Märsta det...
frizon, hein? Det är bara kärlek, bror. När man kommer härifrån, speciellt på sommaren. På vintern det kan vara mycket misär, men speciellt på sommaren man känner kärleken i luften. Man gör det, visst? Man gör det, bror. Vilka orter är nära är det? Uppsala är nära här, va? Ja. Ganska nära. Ganska nära, det är inte så långt. Det är massa skog emellan. Mm. Åt alla håll, det är bara massa skog emellan, sen du kommer till någonting, förstår du? Okay, ingenting är nära Märsta, bror, förutom Bondeland, bror. Hey, du har släppt några låtar med Adam, bror. Ja. Vilken favorit är han, bror? Grind Art 4. Grind Art 2, ha? Ja. Det är banger, alltså. Ja. Det är banger, så du gillar det mest av alla, alltså. Mellan min och Adam, bror, jag har sett två stycken och det är den som sticker ut och den är min favorit. Jag tycker också den är fetare av alla. Okej, okay. Men tänker ni, är det lättare att göra sololåtar eller känner ni så här ibland, jag måste ha en feature? Bro, helst solo, men feature, då jag känner mig stressad. Jag känner att jag måste göra min bästa. Okay. Bästa av mig, fattar du? Walla, vad är din favoritlåt du har gjort av alla, bro? Av alla låtar jag har gjort? Faktiskt, den är inte släppt än. Osläppt? Den är inte släppt än. Okej. Men de favoriterna som är ute, motiv eller tänk om faktiskt, motiv. Motiv den är osläppt, tänk om den är ute, den är fet. Motiv den är ute, den är riktigt fet. Andra, okej. Fet. Nej, du gjorde den själv eller? Ja, den där gjorde jag själv. Okej. Ey, favoritproducent jobbar med, det finns jättemånga producenter här i Sverige, ja. Nesbitt, vem vill, du gillar Nesbitt, visst? Ja, jag skulle säga... Han är fet, ja. Jag kan inte välja, bro, jag jobbar inte med så många producenter, men... De jag har jobbat med av alla, då det är D-Note, Nes och Castro. Det är mina tre bröder. Titta, bro, släget, bättre säga en, bro. Bro, jag... Just nu, alla de YouTube beats och producera. Jag åker ut för att matcha så mycket, så jag har en studie i Märsta, jag går dit, så jag skickar inte Castro. Okej, du skickar inte Castro, men så du, när du är hemma, du kollar YouTube, eller? Ja. Men hur funkar det? Måste du betala sig det, eller? Man köper beatsen, det står free och höger och vänster, bror, det är skitsnack, man måste betala. Det är en länk där under. Okej, men jag tänkte, jag som är YouTuber, jag får beats till mig i min DM, yani. Folk säger, alltså, hur får ni beats till er DM, eller? Av unga sådär, nya beatmakare sådär. Ibland jag får, men bror, det är ingen som matchar min stil. Det är ingen som gör det, visst? Faktiskt. De mailar och sånt, men det är inte alltid, yani, man gillar det, förstår du? Ja, exakt. Det är skillnad att du är producent i en studio, förstår du? Ni gör någonting, förstår du? Han känner din vibe, du känner... Fattar du? Men bygger upp. Man är mycket bars, förstår du? Då jag fattar, yani, YouTube. Det där man gillar att ratta den, men det finns så många beats du kan välja mellan. Du kan sitta i flera timmar, bro. Du till slut kommer hitta ditt beat, fattar du? Exakt. Man har tänkt på, yani, som vi säger, det finns artister, de gör sina egna beats, alltså. De producerar sig själva. Har ni någon gång sagt att vi borde testa lite, eller? Nej. Inte? Det är inte din grej. Jo, jag har gjort det. Jag tänkte, om jag skulle kunna producera, det skulle bli helt skitsatt, för jag kan få det exakt låta, yani. Du vet, ibland man har en idé i huvudet, förstår du? Och du, istället för att sätta producenten, du vill göra själv, yani. Och när man sätter producenten, det blir inte alltid att, yani, det blir så som du hade tänkt, förstår du? Om du har en i huvudet och du vet hur du ska göra, exakt. Förstår du? Sena nätter fulla glas, har följt med val. Men de är inte du, så jag trixar på ett fat i mina thoughts. Jag vill, men vill du nu? Baby, let me roll up, yeah. Jag ska hålla dig. Hey, baby, let me roll up, yeah. Det ska ordna sig. Jag gladar med dig, Eva. Baby, jag vill känna våra kroppar när man säger det här. Tycker Guzzar Märsta en bra trakt? Ska jag vara ärlig, bror? Ja. Yani, trivs de här, bror? Bror, när de kommer, de trivs. Okej? Okay. Fast det ryktas av vi hårda killar här i väster. Vissa tjejer gillar hårda killar, men... 100. Du fattar vad jag menar, bror. Vissa säger vi läskiga och andra säger vi söta och fina, bror. Vad gillar du för tjejer då, bror? Ja, bror. Jag ska vara ärlig. Söta eller såna som utmanar dig, bror, förstår du? Brorsa, jag älskar råa guzzar, bror. Hon ska gå match mot dig lite. Ja, men hon ska inte vara ful, bror. Okej, koppla. Vad hon får inte vara ful. Hon ska ha 10 med attityd, förstår du? Exakt, dad, du lade. Jag ska inte värsta guzzen till dig nästa gång, bror. Walla. 50. Vilken land kommer du från förresten? Från Burundi, bror. Shoutout till alla Burundi där ute. Min fucking bror Alex, ja. Burundi är värsta landet, bror. Men jättefina brudar och alla. Kommer du efter mig brunder eller yani, gillar du latino? Jag gillar latino, bror, förstår du? Fan, jag, bror, sanningen, gudsen, skriftar mig, bror, jag vet inte. Se, bror. Det man kan inte veta, bror, jag ställer ens den frågan, bror, men omöjligt, visst? Med preferenser då, bror, brasilian, ha? Frens, bror, faktiskt, digga light skins, bror. Ja, jag också, sanningen, jag också. Hey, bror, latino, det betyder att du snackar om en grabb, ja. Du måste säga latino. Latina! Läska med, jag sitter på borten. Favorit feature, ja? Favorit feature? Sverige och utomlands, bror. Sverige, brorsan ska inte ljuga, han 23. Från Vårby, bror, han är skitsad, bror. 200 zips i gubbar till youngen som hungrig för han vill ha klocka och shoes. 200 clips och tabbar, de tror att vi sitter och gidrar om flus. Hespetik. Valla, han är skitsad. Och utomlands, bror. Jag har gjort, vet, några features utomlands. Okej. Okay. Min kille heter Billy Billions. Ah, valla, han sitter nu, valla. Free Billy, men...
Han eller då ska bli baby bro. USA lil baby speaker. Vet du vem jag tycker du skulle passa med i USA bro? Pusha T alla. Du skulle göra så låter man. Pusha T bara bro. Devilish, devilish. About it wolfing on the net nigga. I thought you was a thug. Valla där du klickar. Dyra bror det. Alltså shit just där bror, jag har inte direkt tänkt mig yani se utomlands bror. Det finns många feta, det finns många feta. Tänker du UK då eller tänker du USA yani direkt när du tänker utomlands? Bror jag tänker det är UK och USA. Okej okej, ingen Frankrike så där kanske? Frankrike också, det är sant bror. Det finns, det finns. Det finns mycket fet walla. Okej, vem är favoriten då UK bror? UK. Jag snackade med några guzzar igår bror, de sa hela tiden Central C bror, han har blow up från ingenstans yani. Central C han är fet faktiskt, han har kommit upp, han har blivit, han har sprängt faktiskt men yani. Fattar du? No, jag tycker Fredo bro. Fredo här också va? Fredo. Du har något från UK faktiskt Fredo. Fredo. Adam då bror? Utomlands. Bro, utomlands de vet redan NBA fucking Youngboy mannen. Yo, I'm chasing, I got a dream to chase. Det de vet redan. Bro, det där är min dröm collab. Tis free free. För alltid bro, för alltid. Okej, okay, Youngboy, du lägger namnet på Youngboy, så det visst? UK då, UK? UK... Jag kan se det UK auran bro, du har lite UK aura visst? Bror, jag gillar Fredo också. Men jag lyssnar inte så mycket, jag lyssnar mest på amerikansk hiphop. Men UK... Vilka finns det mannen? Vilka finns i UK? Det finns Fredo, det finns Degadi, det finns... Fabre, det finns många, det finns... Young Ads. 98, Young Ads, SJ... Fredo, jag skulle säga Fredo. Van UK, alla de här. Av de där jag skulle säga Fredo, i Sverige... I Sverige, jag gillar bara mest att göra låt med mina bröder och alla. Det där, hallå den, hallå den, hallå den. Shoutout Grand Gang. Hey, ni är lite som OFB, alla, Sveriges OFB, ja? Ja, som men det känns som ni kommer yngre på gång, alltså, yngre på gång, så det kommer bli lite sådär, visst take over. Det kommer, bro. Låt oss bara jobba på det här, bro. Chansen, det kommer, bro. Vi kommer fylla hela rapscenen, det kommer bara vara mashta, överallt, det kommer se mashta. Jag kommer bara tröttna, bro, du ser, vad är det här, vad är mashta hela tiden? Hela månaden, varje månad, månad efter månad, det kommer vara månad, alltså. Fattar. Okej, tack så jättemycket för att ni kollade på videon, det blev en cut där, micken gick sönder, men ni får leva med det, det var typ en fråga kvar. Frågan var såhär, favoritspelning i hela Sverige och alla sa Gröna Lund. Så vi får hoppas Adam Mesta, Barre och D50 säljer ut Grönan en dag. Om ni vill se fler rappare på den här kanalen, ni vet själva, det är bara att kommentera här nere. Skriv massa namn så kan jag chilla med dem, antingen i studion eller deras ort, så får vi se vad som händer. Glöm inte att följa grabbarna, artisterna här nere, alla länkar här nere, Spotify här nere. Glöm inte att följa Ronson, min broder som var bakom kortfilmen, det kommer komma riktigt bra grejer. Och om ni har missat min kortfilm med Ronson, den finns här nere. Alla måste checka in. Tack så mycket Samir bakom kameran. Länk här nere också. Ses vi nästa gång. Ha det bra. Peace. Du rökte fem påsar, du blev ett pundi. Jag rökte fem påsar, jag hämtar mungri. Eran cirkel, den är gummi. Eran askar, han är gullig. Går inte hem någonstans förrän jag vunnit. Jag alltid på tårna, de säger Adam är marken varm. Vet du vart du vandrar, bram? Är här den är varm som fan. I come from the corner, plus vägen alltid var kantig, bram.